Gamle! Har du skaffat skägg? Ja! Excel! Snyggt! Men jag har inte härmat dig. Nej, det är klart. En hipster får inte härma. Därför har Bronx-skägg. Du har ju Soho. Det har jag inte tänkt på. Vad är skillnaden? Bronx börjar på B och stavas annorlunda. Aj, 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 aj. Hur länge har du varit hipster nu? 8 månader. Ungefär som jag. Jag blir hipster av en ren slump. Hur då? Ja, en dag hade jag inga rena strumpor. Vad gör jag, tänkte jag. Jag går barfota i skorna och blir en hipster. Ah, det var samma för mig. Aha. Men jag har inga rena kalsonger. Okej. Okay. Jag hittade en kostym på second hand häromdagen. På second hand? Ja, på second hand. Oh, wow. Men funkar storleken då? Jag kan ju tänka, den var ju stretchfrotté. Du, de här solglasögonen hittar jag på loppis. Är det original? Nej, de är kinesiska. Pirat, det är inte Ray-Ban, det är Lai-Ban. Det är bättre, det är bättre. Du, hur gick det med ölprojektet? Vadå? Ja, du skulle ju brygga öl i badkaret. Nej, det funkar inte alls alltså. Alltså, vadå? Det var helt fel att vara i badrummet. Jag kunde inte hålla sär alla ingredienserna. När jag var klar hade jag gjort schampo istället. Synd. Ja. Du försökte i alla fall. Och är man hipster så är man. Ibland står jag framför spegeln och på ett märkligt sätt känner jag att jag är allt lite bättre än alla andra. Utan att jag egentligen behöver anstränga mig alls. Jag fick diskbrock för jag orkade inte bära mina egna tankar om hur betydelsefull jag är. Jag kan förstå det. Det är tungt med ett skägg på 35 centimeter. Tartanfluga och Walkman med överdimensionerade bithörlurar. Det är tungt för en konceptuellt belastad ryggrad. Vad fint du pratar. Jag köpte en ny cykel häromdagen. Då är det ingen hipster. På second hand! På second hand! Ja, på second hand! Du hipster. Den var från 66 och var perfekt skick. Jag behövde inte ens pumpa däcken. Men jag hann inte cykla långt för jag fick punktering. Och då kände jag att det måste ligga någonting i det här med klimatförändringarna. Vadå? Den luften som kom ur däcket var ju fan så mycket bättre än vi har nu. Jag var ihop med en tjej en gång som kunde allt om det där. Hon var meteorolog, men det är inget jag rekommenderar. Det är jobbigt att vara ihop med någon som till och med när man pratar väder vet bäst. Vet du att du föds en ny Alingsåsare var tredje dag? Nej, det visste jag inte. Är inte det lite i en värld där det föds en ny människa varje gång vi andas? Säg inte det. Vi kanske andas för mycket. Om vi hade andats var tredje dag istället så skulle ju hela världen vara full av allingsåsare. Ja. Du, jag kommer fram till en ny vetenskaplig teori. Jaha, vadå? Ljusets hastighet har man ju alltid sagt. Det är det snabbaste som finns, som man ju alltid sagt. Men då säger jag mörkrets hastighet, säger jag då. Mörkret? Ja, mörkret måste ju vara ännu snabbare. Det är ju redan framme när ljuset kommer dit.